32.03, rektanglarna är lika för mig hur lång är den obekanta sidan. Eller 31.39 i matte 2a. Så det betyder då, den här är likformig med den. Eller förhållande mellan dem, menade jag. Är lika med förhållande med den och den där är lika. Det är där med 4,0. Om vi multiplicerar det med 0,8, båda led då. Så får vi x är lika med, den här är 0. I blir 1, förlåt. Det är någonting problem med min allting, så jag är lite svårt att koncentrera just nu. 4 blir det 4,0. Multiplicerar 0,8. Så har vi 40 gånger 8 är 32, så har vi 3,2. Och det är centimeter.